السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सीरत Den utlärde Messias al-Islams livshistoria och särskilt nivån av hans sanningsfärdighet som jag nämnt tidigare. Jag kommer nämna ytterligare fler exempel idag. En av de rättegångar som den utlärde Messias al-Islam genomled var från Dr. Henry Martin Clark. Och det handlade om anklag till mord. Det var en jättefarligt anklagelse. Den utlärde Messias skriver själv att denna rättegång var så farlig att jag riskerade att hängas till döds. Likt judarna önskade hänga Jesus genom den romerska domstolen, så sade han att liknande utsattes även jag för. Mot den utlärde Messias, mot Jesus var det judarna som åtalade honom. Och mot mig är det en präst, en härad präst var anklagaren, och han var också en läkare, Dr. Henry Martin Clark. Och han gav ett helt fullständigt vittnesmål. Även Muhammad Hussein av Bartala, som är fiende till denna församling, kom för att vittna i hans favör. Och de försökte bevisa att jag var skyldig till detta mord på alla möjliga sätt. Hela ärendet och alla vittnesmål samlades emot mig. Och det uppstod en sådan situation att ingen jurist kunde påstå att jag kunde frias då. Tidens förhållanden var sådana att jag kunde ha dömts för att hängas. Och jag kunde utsättas för det värsta straffet, antingen livstid eller hängning. Men Gud, likt han informerade mig innan själva rättegången, så visade han för mig att jag kommer att frikännas. Denna profetia kände en stor del av min församling till. Jag hade publicerat den bland dem. När rättegången nådde en punkt då fienden trodde att jag kommer att överlämnas till straff, då var denne kapten Douglas, som var domare i det här fallet, han sa det till polisen att det verkar för mig
i mitt hjärta att detta är ett falskt åtal, en falsk anklagelse. Och jag kan inte acceptera den. Att det kan bara ligga så att han ville mörda honom. Och att han skickade en person för att mörda Dr. Henry Martin Clark. Ni borde undersöka den mer noggrant. Detta var Allah som lade det i den brittiske domarens hjärta. Detta var en tid då mina fiender gjorde alla slags intriger emot mig. Och de som påstod sig att deras böner uppfylldes från Gud, de var upptagna med att be emot mig. Och de grät i sina böner att jag skulle bli bestraffad. Men vem kan bekämpa Allah? Jag känner till att Captain Douglas, domaren, också fick motta vissa påtryckningar. Men han var en rättvis domare. Han sa det, jag kan inte vara så orättvis i detta fallet. Jag kan inte agera oärligt. Kapten Lemar Chand fick undersöka fallet mer noggrant. Han tillkallade Abdul Hamid, som ju påstods vara den Huzur hade skickat för mordet. Och han upprepade samma händelse, samma påstående som han gjorde framför rätt i domstolen. Då sa Lemar Chand att om du säger någonting som inte stämmer, då kommer du att straffas för det. Han tryckte på honom lite. Lemar Chand sa att det här berättelsen du säger, du har sagt den tidigare, men den kan inte övertyga domaren. Lemar Chand sa till Abdul Hamid, den här påstådde mördaren. Han tryckte på honom och då började Abdul Hamid gråta och sa, rädda mig. Och Lemar Chand undrade, vad menar du? Och då berättade han hela sanningen. Att jag har blivit tvingad till att ge detta vittnesmålet. Det stämmer inte, det är falskt att Mirza Sahab skickade mig för att mörda Dr. Henry Martin Clark. Detta meddelades till Deputy Commissioner. Och detta presenterades återigen i Gurdaspur i domstolen. Den utlärda Messias säger, jag såg i rättssalen då att domaren var väldigt glad när sanningen hade uppdagats. Och han var väldigt upprörd och arg på de kristna missionärerna som hade vittnat falskt mot mig. Han sa, du kan göra en rättegång, åtala kristna för det de har gjort. Men den utlärda Messias sa det, jag önskar inte att föra någon rättegång mot dem. Min rättegång ska ske i himlen. Då skrev Douglas Sahab beslutet inför en stor folkhop. Han sa det, du är väl, gratulerar, du är fri. Det är Gud som skyddar sina sanna tjänare på detta sätt, säger den utlärda Messias Sallallahu. Den utlärda Messias förträffliga moral under denna rättegång nämns av ett vittne. Han är en icke-Ahmadi jurist som heter Murabi Fazaldin. Maulvi Fazaldin. Han skriver, och det är Sheikh Yaqub Ali Safirani som har skrivit om detta i sin bok Hayat Ahmad, Ahmads liv. Och han skriver att det andra stora moraliska tecknet som visar att den utlärda Messias är sann är denna rättegång. Där visar det hur mycket han älskade sanningen. Maulvi Fazaldin Sahab berättar, som är en advokat. Han är en nära vän till mig, sa Mirza Yaqub Beg Sahab. Han var också en nära vän och en redaktör på en tidning.
Han skriver, कि किस कदर अजमत है। känner ni till काम और मर्तबा बहुत अजीम शान समझता हूँ। hur mycket jag respekterar Mirza Sahab? इल्म नफ्स Jag anser honom vara en storslagen man. वकील साहब ने कहा Även om jag inte tror helt på hans anspråk. मुतल्लिक तो मैं ये मानता हूँ कि इनको समझ Detta säger advokaten. Även om jag inte trodde på hans anspråk. Att han kan ha misstagit sig där. Men han är en from människa. और मेरा ये अकीदा उनके मुतल्लिक Han är en andlig människa och har en stor status. और वाकया भी करते हैं कि Och min गुलाम नबी tro på honom, tilltro har kommit till genom en händelse och det är और मौलवी फजलुद्दीन साहब att Hakim Ghulam Nabi, en person, हाँ ये तो हिंदूज ने बयान किया जो लिटरेचर थे उन्होंने बयान किया ये वाकया अब वो मौलवी फजलुद्दीन साहब की बात बयान कर रहे हैं कहते हैं कि मौलवी फजलुद्दीन साहब वकील को भी आप जानते हैं हकीम साहब के मकान पर अक्सर दोस्तों का इज्तिमा हुआ शाम को हुआ करता था Maulvi Fazldin Saab, det berättas om honom att folk brukade samlas i hans hushåll på kvällarna. Jag brukar också gå dit, säger den här hindun. En dag hände det att jag gick dit och det hände att Mirza Saab nämndes. शराफत और अखलाक Någon sa det. Någon började motsätta sig honom öppet på ett sätt तो ये हिंदू वकील जो एडिटर att det var på ett omoraliskt sätt. Han började angripa Mirza Saab. कोई सुनकर बहुत जोश आ गया उन्होंने बड़े Den hinduiske redaktör säger att när Maulvi Fazldin Saab hörde detta blev han väldigt upprörd och sa det. इसकी वजह खाक Jag är inte en följare till Mirza Saab. की अजीम शान शख्स Jag tror inte på hans anspråk. की कमाल का मैं कायल Oavsett vad det beror på. Men jag är övertygad om Mirza Saabs storslagna personlighet och moral. हजारों मैंने Jag träffar alla slags människor i form av att jag är en advokat. हजारों को मैंने इस सिलसिले में दूसरे वकीलों के जरिए भी Och jag har sett också exempel på andra advokaters vittnesmål. Tusentals människor har jag mött. De påstår sig vara fromma och rättfärdiga. Och man kan inte tänka sig att de kan bete sig bedrägligt. कानूनी मशवरा के मतहत Eller vill visa upp sig för andra. डील करने की जरूरत समझी Men बिला तामुल बदल दिया लेकिन मैंने अपनी उम्र de har varit beredda att ändra देखा है sina vittnesmål enbart genom juridisk rådgivning. Men Mirza Saab är den enda jag sett som aldrig har rört sig en fot från sanningen. मार्टिन क्लार्क के बारे में Jag var hans advokat i ett rättsfall, säger Mirza Fazldin, Maulvi Fazldin. Det här var under Martin Henry Clarks åtal, anklagelse om mord. उन्होंने उसे पढ़कर कहा Och då föreslog jag för honom att han skulle försvara sig på följande sätt. उनका बयान है Mirza Saab läste det och sa det att detta innehåller ju lögn. Jag sa att den åklagade kan säga vad han vill. Han behöver inte hålla sig till sanningen. Då sa Mirza Saab, även om rätten ger rätt till detta, så att han kan säga vad han vill. Men Gud ger inte tillåtelse till detta. Gud har inte gett tillåtelse att man ska ljuga. मादा नहीं हूँ जिसमें वाकया Och inte heller avser lagen att man ska ljuga. मैं सही सही अमर Så jag är inte beredd att yttra mig på ett sätt som går emot vad som är sanningen. Jag kommer säga det som är rakt och sanningsenligt. से फरमाया कि जान Mirza Maulvi Fazldin sa att du sätter dig själv i svårigheter och problem. कर नाजायज फायदा Den utlovade Messias sa det. नाराज कर Att sätta sig i svårigheter för mig är att खा कुछ भी jag ska försöka att jag ska göra Gud arg genom att vrida på sanningen. Det är jag inte beredd att göra. कि मौलवी फजलुद्दीन साहब कहते थे Den här hinduiske redaktören som berättade detta säger då कि उनके चेहरे att Maulvi Fazldin Saab sa det. लाल और जोश था Mirza Saab sa detta med sådan emfas वकील साहब ने att jag såg detta majestät i hans ansikte lysa fram. Och när jag hörde detta sa jag आपने फरमाया till den utlovade Messias, मैंने कभी du har ingen fördel av att jag är advokat. से फायदा होगा Mirza Saab sa det då. उसकी कोशिश से फायदा होगा Jag har aldrig ens föreställt mig att, du som advokat ska kunna gynna mig eller någon annan kan gynna mig. अल्लाह पर है जो मेरे दिल को देख Och jag anser inte att någons fiendeskap motsättning kan sätta sig mig i skada. Jag litar endast på Allahs allsmäktige som ser mitt hjärta. Jag har gjort det till min advokat, för att jag måste tillta ytliga medel och det är ett sätt att visa respekt till Gud. Men jag känner till att ni är ärliga i ert arbete och därför utsåg jag dig som min advokat. कहते थे कि मैंने फिर कहा कि मैं तो यही Men jag litar inte på dig, jag litar endast på Gud. ने कहा Och Gud har sagt att man ska anlita världsliga medel. लिखता हूँ नतीजा और अंजाम से बेपरवाह होकर वही दाखिल कर दो
Mirza Sahib sa det, nej, jag ska endast säga det som jag själv anser vara rätt. Och jag överlämnar resultatet till Gud. Och jag ska inte ändra ett enda ord av det. Och jag säger med övertygelse att det kommer vara mer intrycksfyllt än ert juridiska formulering. Och slutet kommer vara gott för mig. Detta sa Mirza Sahib till advokaten. Al-Islam. Och i världens ögon om resultatet inte är godtagligt, det vill säga att jag ska straffas, så bryr jag mig inte det minsta om det. För jag kommer vara glad att jag har inte varit olydig mot min herre. Laladdin säger att när Maulvi Fazluddin Sahib berättar denna händelse, så försvarade Mirza Sahib på ett sådant sätt att Mirza Sahib lät själv nedteckna sitt statement. Och precis som han påstod det skulle hända, så hände det. Maulvi Fazluddin Sahib vittnar om hans sannfärdighet och var redo att anta alla svårigheter för hans skull. Och detta mod visar, detta skapade ett stort intryck hos åhörarna. Alla blev tysta. Vissa frågade, varför blir ni inte en följare av Mirza Sahib? Han sa det, alltså Maulvi Fazluddin. Han sa det, ni har inte rätt att ställa denna frågan till mig. Jag anser honom vara en fulländad sann person. Även om jag inte är hans följare. Och jag hyser stor respekt för honom. Master Nazir Hussain Sahib säger om detta att Maulvi Fazluddin Sahib advokat de hade en djup respekt för Mirza Sahib. Och de brukade följa med Mirza Sahib på hans åtal. På hans rättegångar. De berättar för mig. Vi anser den utlovade Messias var en fulländad sann person. Och de berättade en incident om den utlovade Messias. Som var mellan Huzur och Deputy Martin Henry Clark. Att en person Mirza en Abdul Hamid, en person påstod att han hade skickats av den utlovade Messias för att mörda Martin Henry Clark. Mirza Sahib fick rådet att säga att jag känner inte Abdul Hamid. Att han skulle säga detta i domstolen. Men Mirza Sahib vägrade göra detta. Vi försökte övertyga Mirza Sahib att han endast skulle säga att om han säger att han inte känner Abdul Hamid så skulle han frias. Annars skulle han inte kunna frias. Men den utlovade Messias al-Islam sa det. Jag kommer till världen för att etablera sanning. Jag kommer inte att ljuga, även om jag straffas med hängning. Jag känner Abdul Hamid och jag kommer inte vägra att jag känner honom. Han kom till Qadian. Jag kan inte vägra att han har gjort det. Maulvi Fazluddin Sahib säger att vi sa till den utlovade Messias. Det är viktigt att överleva. Ni måste överleva, skydda ert liv. Om ni inte vill ljuga, säg i alla fall sådant att... Men säg något nära detta så att på så sätt göra det. Men den utlovade Messias vägrade att vrida en enda millimeter på sanningen. Den utlovade Messias al-Islam sa att jag är inte redo att överleva för denna skull. Även om mitt liv går så kommer jag ändå att överleva. Maulvi Fazluddin Sahib säger att detta gjorde oss besvikna när vi insåg att Mirza Sahib inte var beredd att vrida på sanningen. I rätten sa Mirza Sahib precis som det var att jag känner Abdul Hamid och vi var övertygade om att nu kommer han inte överleva. Vi blev förvånade att se vilken hjälp den utlovade Messias fick i domstolen. Och han överlevde detta med respekt. Den utlovade Messias al-Islam säger
Den helige profeten som Sahaba var beredda att slaktas, men de vägrade inte säga sanningen. De gjorde sådana uppoffringar som vi inte finner något exempel på. Vad beror detta på? Det är det hängivenhet. Det finns sådana ateister som är övertygade om Gud och säger en sak för Guds skull, och de känner till att Gud kommer att hjälpa dem. Därför gör de inte det. Det som är Allahs tjänare kan inte säga annat än sanningen. Om jag påstås få frågan att anser jag mig vara den Messias, så kommer jag att svara detta. Och jag säger med övertygelse att endast om sannfärdighet gör att en människa kan lyckas. Kan någon påstå att vi har fruktat någon och låtit våra fötter gå tillbaka? Nej. Detta är shirk. Jag är övertygad om att Gud finns och Gud hjälper de sannfärdiga tjänarna. Jag säger i sanning att de som i sanning säger La ilaha illallah, Gud kommer stå vid deras sida. Islam är den enda religionen som bevisar detta. Den som säger detta med sant hjärta kommer att skyddas. En ung hinduist vittnar också om detta. Hindu. Han säger att jag känner Mirza Ghulam Ahmad sedan barndomen. Han är jämnåriga i Qadian. Vi växte upp tillsammans. Och jag ser honom nu också. Han har en utmärkt moral och egenskaper. Integritet. Och han skriver att han är sann, rättfärdig, from. Jag anser att Parmeshwar, alltså guden, har tagit Guds Mirza Sahibs utseende och kommit ner på jorden. Så mycket respekt och vördnad hade han för Mirza Sahib. Den utlevda Messias var sådan att hela byn litade på honom. De insåg att han var en from man. Han var ständigt upptagen med religiösa tjänster. Han sa det att han var redo. Alla ansåg honom vara en sannfärdig person. Att Muslim Maud berättar att den utlevda Messias eller Islam, angående honom tänkte hans far: hur kommer min son att överleva? Han kan inte ta hand om egendom. Han vill inte ha en tjänst. Det fanns en sikh som bodde nära. Han hade 2 söner. De brukade gå till den utlevda Messias far. Och den ena brukade säga att en gång sa den stora Mirza Sahib till mig, alltså Simons far, att gå till min son Mirza Ghulam Ahmad och säg till honom att om han inte kan ta hand om egendomen borde han åtminstone få en tjänst. Uppmuntra honom till detta. Hans far var upprörd över att hans son inte gjorde något jobb. Han tänkte att kanske kommer min son att överleva på sin broders brödsmulor. Vad kommer hända efter min död? Men den utlevda Messias Islam hörde detta och sa det: min far oroar sig onödan. Säg till honom att jag har blivit tjänare till den som jag vill att bli, alltså Gud. Denne sikh berättar att när jag gick och försökte övertala Mirza Sahib att folk säger detta. När han gick och berättade detta för Mirza Sahibs far, och då sa Mirza Ghulam Sahibs far, al-Islam, om min son säger detta så säger han sanningen, för min son ljuger aldrig. Mirza Bashir Ahmad Sahib berättar att jag känner väl ihåg och kommer aldrig glömma att 1916 kom Mr. Walter till mig. Han kom för att studera Ahmadiyya till Qadian. Han önskade i Qadian få träffa de gamla följarna av den utlevda Messias Islam. Det var Munshi Abdullah Wal Sahib i Qadian. Walter fick gå och träffa honom i Masjid Mubarak. Efter introduktioner så sade han frågade då denne sahabi: vad är ditt största beviset för Mirza Sahibs sanning hos dig?
Den här personen, Sahabi, sa det: jag är inte så väl påläst och kan inte så mycket om islam. Men det som övertygade mig mest var den utklarade Messias personlighet. Jag har aldrig sett någon mer sann och ärlig och uppriktig och from person än honom. Ingen kan påstå efter att ha sett honom att han är falsk. Jag var hungrig efter hans utseende. Jag kände inte till islam så mycket, men när jag såg hans ansikte så var jag övertygad att han var sann. Då började Munshi Sahib gråta så mycket framför den här engelsmannen att han grät med högljutt. Och han kunde inte längre formulera ett enda ord. Då var Mr. Walter, tänkte han, att han blev helt vit och förskräckt. Och han har skrivit i sin bok Ahmadiyya Movement om denna händelse och skrivit att den person som skapat sådan intryck hos sina följare, han kan vi inte kalla bedragare, åtminstone. Miarim Baksha berättar att jag träffade en person, så jag pratade med honom och jag blev övertygad om hans ord. På natten såg jag en dröm att vi 4 bröder var i en grotta till ett berg och vi har gått vilse. Jag försöker gå uppåt och jag såg att tåget gick nedanför, rälsen gick nedanför, men den är för högt upp. Jag blev förvånad av hur ska jag ta mig upp. Där uppe stod en person och säger att ta tag i repet. Då kan du komma upp. Han såg detta i drömmen. Han säger när jag gick dit på morgonen så berättade jag min dröm för Ibrahim Sahib. Han tog ut Koranen och visade mig. Wa'tasimu bihablillah. Håll vid Allahs rep fast. Jag skickade ett brev om Bait till den utlovade Messias och svaret kom att Bait har accepterats. Men kom gärna till Qadian. Det var detta svar jag fick från den utlovade Messias al-Islam. Detta var av hans sekreterare. Jag började förbereda mig för att resa till Qadian. När jag kom till Amritsar och skulle ta tåget till Batala så träffade jag 2-3 sikher i samma buggy, tågvagn. De frågade var jag var på väg och jag sa det, jag ska till Qadian. De sa det, ska du till Mirzas Qadian? Jag svarade ja, jag är dit på väg. Jag frågade dem, hur finner ni Mirza Sahib? Jag frågade dessa sikher. Även om jag sett den här dröm så frågade jag dem hur de fann honom. Sikherna svarade, han är väldigt känd. Han säger att han är en gudsman. De sa att han påstår sig vara Gud, men egentligen var hans anspråk att han kom från Gud. Och jag frågade dem då. Jag lurade dem och sa det, jag känner Mirza Sahib. Och han var anställd i Sialkot tillsammans med mig och de brukade inta opium. Alltså jag ljög för dem och gav det exemplet till dessa sikher. Att han brukade dricka opium tillsammans med min far i Sialkot. Men sikherna sa då, Mia, säg inte detta, han är en gudsman. Och han är en sann och pålitlig människa. Han är så känd att folk ger hans exempel om sanning. Om någon talar sanning så säger folk till oss, har du blivit Ghulam Murtazas son? Alltså Mirza Sahib, han har blivit en exempel i sanning. Han brukade leka med oss i barndomen och säga, han var en stamledares son, en byledares hövdingsson. Och vi respekterar dem för detta. Men det kom en tid på honom då han slutade komma ut offentligt. Han höll sig hemma mest. Och han brukade sitta där och trolla. Detta sa alltså sikherna. Han satt hemma och kokade ihop någonting. Och han gjorde detta trolleri på 40 kilometer runt Qadian. Dit nådde hans
trolleri. Och vem helst som kom till honom med sitt anspråk om sin religion brukade han motbevisas av Mirza Sahab. Och han säger att jag har kommit från himlen. Detta var sikhernas ord. Den här personen som var på väg till Qadian, när han hörde detta så kom han sedan till Qadian och såg 3-4 pojkar och sa det. Tänkte, jag vet inte om jag har gjort rätt eller inte, men jag frågar dessa pojkar först. Och jag började tala ohövligt mot de här pojkarna, men de svarade mig med kärlek och moral. Han försökte provocera fram en reaktion hos dessa Qadianbor. Men de svarade mitt hårda tilltal väldigt ömt. Jag sa det, jag vill träffa Mirza Sahab. De sa det, han har gått på promenad. Det är svårt att träffa honom nu. Jag var väldigt orolig att jag berättade den här besökaren, det var väldigt varmt. Och jag tänkte att jag ska gå tillbaka. Han var inte så stark i sin tro ännu. På vägen mötte en arab. Han sa det, har ni kommit till Qadian, ni borde träffa Mirza Sahab. Om ni har kommit hit. Ni kommer inte få denna möjlighet igen. Folk kommer komma. Men denna person kommer inte finnas kvar. Du borde träffa honom oavsett vad. Men jag tänkte inte på detta och började säga till min hästvagn att nu vill jag gå tillbaka, jag vill gå hem. Men då blev det azan och jag tänkte nu ska jag be åtminstone. Jag kom tillbaka till moskén och träffade den araben igen som sa gå inte ännu. Han sa till mig, Bhai Sahib, jag bad för dig i sajda att du inte ska återvända utan att träffa honom, den utlovade Messias. Så att du kan se honom i alla fall innan du reser tillbaka. Den här arabiske sahabi bad att han skulle återvända och träffa Mirza Sahab innan han gick tillbaka. Han berättar vidare att jag såg Mirza Sahab och satte mig i hans sällskap. Jag stod framför honom och jag var helt nyrakad. Den utlovade Messias sänkte sitt huvud och satt ner. Jag tänkte i mitt hjärta, så länge jag inte ser hans ansikte så kan jag inte bli övertygad. Jag har ju gjort bad genom brev, men jag kan inte bli övertygad. Jag vill först se hans ansikte. Efter en stund lyfte den utlovade Messias sitt ansikte och jag tänkte, han är sann. När han såg hans ansikte. Sadike, han är sann. Efter en stund tittade jag igen. Och jag sa det, amanna. Jag har trott. Och saddaqna. Jag har intygat hans sanning. Han är sann. En tredje gång tittade jag. Och tänkte, då var jag redo att offra mig själv. Sedan började bönen. Och jag bad bakom den utlovade Messias. Han var på väg tillbaka. Någon ställde sig vid dörren och sa det. Hazur, be för mig. Mirza Sahab sa det, du har gjort min bed. Jag ber även för mina fiender. Det här var hela händelsen. Khalifa Nizamuddin Sahab säger att jag gick till Shikarpur för att arbeta och hörde mycket protester och invändningar mot Mirza Sahab, mycket kritik mot honom. Jag kom till Amritsar och från Amritsar var jag på väg till Sialkot, men jag försov mig och missade tåget. När jag vaknade så insåg jag att tåget har åkt och jag tänkte direkt att Mirza Sahibs by ligger nära. Jag borde gå och träffa honom först. Jag undrade när nästa tåg till Batala reste och de svarade efter en halvtimme. Och jag reste därifrån till fots till Qadian och när jag kom dit och träffade Maulvi Abdul Karim Sahab av Sialkot så blev jag mycket glad och sa det. Vi läste Asr tillsammans. Andra dagen så meddelade Mirza Sahab om min ankomst. Jag såg det lilla fönstret som den utlovade Messias brukade gå igenom för att komma till moskén. Och när jag såg hans ansikte så blev jag belåten och tänkte att världen är falsk. Men den här ansiktet är inte falskt.
Hans ansikte var så lysande, lystrande. Och det var så upplyst att बयान करते हैं मेरे वालिद साहब ingen kunde föreställa sig något annat. डाकखाना में En annan person berättar om sin far som gjorde bät. उन्होंने खूब तबलीग की Efter sin bät gick han till Gojra och började sprida Ahmadiyyats budskap där. आने लगे और वफात Och folket drog honom till sin imam. När han började undervisa Koranen så nämndes Isas död, eller islam, Jesus död, och han förklarade med detalj. De blev förvånade. तो वजीर दीन एक दिन En person som hette Wazirdin, som var ledare där, वो बड़ी बड़ी देखें sa en dag बड़े लोग till Hakim Saab ताकि आमतौर पर लोगों को गरीबों को खाना att jag vill ha en stor kastrull med ris कहते हैं för mat. देख की ज़रूरत है तो गुजरा वाला में देखें अच्छी बात Jag vill servera den till folk. वहाँ चलते हैं मेरे साथ चलें आप वहाँ से ले लें Det finns goda kastruller som man kan tillaga i Gujranwala. Vi reser dit. बटाला चलें वो ज़्यादा Jag sa till honom, om ni ska dit बटाला पहुँचे så borde ni åka till Batala. Där tillagas bättre ris. Och när vi kom dit मिर्ज़ा साहब रहते हैं så sa jag till Wazirdin, वो सच्चे हैं här nära ligger Qadian och vi borde träffa Mirza Saab som bor där. Och jag har gjort hans bät. Jag har gjort trohetseden. Du borde också gå dit. Jodi Saab sa det. सियालकोट में मैं और Jag vittnar att han är sann. मैं पटवारी था Han sa att वो दफ्तर में काम किया करते थे han hade känt Mirza Saab sen han var anställd i Sialkot. När han arbetade på kontoret där. हाँ ज़रूर सच्चे होंगे और दफ्तर में क्योंकि मैंने काम करते देखा है Så de började prata om Mirza Saab och bägge intygade att han var sann. बड़े परहेजगार और मुत्तकी थे ऐसा शख्स Han har aldrig tagit emot någon muta. जिसे मैंने तो उनको Han var väldigt from. झूठा En sådan person kan aldrig säga något falskt. के साथ चलता हूँ Jag har sett hans barndom. Han kan inte säga något falskt. Kom, jag följer med dig. Joy Saab gick dit och gjorde bett. बयान करते हैं कि मेरे दादा साहब का नाम मियां निज़ाम Mia Ferozdin Saab berättar ज़माने में हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम att min farfar heter Mia Nizamuddin. आए थे I den tid कोट में som den utvalde Messias al-Islam मोहल्ला सालू गुजर में उनका kom till Sialkot för att arbeta हजूर अलैहिस्सलाम मेरे दादा साहब से så köpte man en bostad åt honom. Hyrde en bostad åt honom. सामने मेरे दादा साहब से एक 6 Mirza Saab brukade träffa min farfar. अंगूठी बनवा कर भी घर भेजी थी अपने घर भेजी थी बनवा के तो मेरे दादा साहब के साथ Han skickade en guldring till dem गहरे ताल्लुकात थे som han lät. इस्लाम ने मसीहत का दावा किया तो मेरे दादा Och efter det fick de en relation med varandra. हजूर अलैहिस्सलाम की बैत När nu Messias sa att han var Messias så sa min farfar efter en tid, इनका उस han gjorde bät av honom जबकि och sa till hela sin familj मुलाजिम थे att jag känner honom sedan han ये मुंह झूठों का var anställd här i Sialkot. कहते हैं जो Jag känner dem väl. Så ni, हमारे सारे खानदान ने बैत कर ली det är inget falskt ansikte. Ni borde också göra bät. मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब Och रिवायत बयान करते हैं 1892 gjorde hela vår familj bät. बयान किया कि मैं Mirza Bashir Ahmed Saab berättar att Munshi Abdul Saab berättar तहसील गुरदासपुर में att पटवारी था runt 1890 gick jag till Kolia nära Gurdaspur och jag arbetade där. अपनी तो दिल्ली वज़ा सेखवां तहसील गुरदासपुर में करवा ली उस वक्त मैं अहमदी नहीं था Jag försökte लेकिन हजरत साहब का जिक्र förflytta mig till Sikhwa i Gurdaspur. Jag var inte Ahmadi då. पर ये ख्याल रोक Men jag hade hört talas om Mirza Saab. कि उलमा Jag var inte emot honom. मुखालिफ हैं Men jag tänkte सेखवां जाकर मेरी वाक़ियत मियाँ जमालदीन और इमामदीन att eftersom ulama, de rättslärda är emot Mirza Saab. उन्होंने मुझे Så, साहब की किताब अज़ाला आम पढ़ने के लिए men då träffade jag Imam Din och Khairdin där som var följare av Messias. De gav mig boken Izala och Ham, en bok av den Messias. Jag började läsa boken efter bön. Och när jag läste den så övertygades jag om den utlovade Messias sanning. I mitt hjärta och alla mina tvivel försvann. ध्यान गया Efter ett par dagar पहली दफ़ा हजरत साहब så sa jag till Khairdin. Jag reste med honom till Qadian खैरुद्दीन साहब och gick till den utlovade Messias bostad och träffade honom. Hans helighet. Mia Khairdin sa det. हजरत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब Jag sa till Mia Khairdin, det här kan inte vara ett falskt ansikte. हजरत चौधरी ज़फरुल्लाह खान साहब En lugnares ansikte. Mia Bashir Ahmed Saab berättar också सर मोहम्मद ज़फरुल्लाह खान साहब om Chaudhry Zullah Khan Saab. किया कि जब मैंने पहली बार हजरत
Sir Mohammad Khalsab, det är han som har berättat det. किसी किस्म के अकायद की तनकीद नहीं Att när jag träffade Huzur den första gången i Lahore हुआ, वो यही था कि ये शख्स सादिक है, så hade jag ingen tvivel. वो सच है। Det enda som påverkar mig मेरे दिल में आप att den här personen är sann och det han säger är sant. कि वही मेरे लिए हजूर Och det var en sån kärlek i mitt hjärta för honom, från Gud, को उस वक्त बचा att det var tillräckligt för mig att tro på honom. Och det är den enda beviset jag hade. Även om jag var ett barn då, men från och med då till idag, नुमा होते रहे, så har jag aldrig behövt något argument eller bevis för hans sannhet. लेकिन मैंने हजरत मसीह Flera incidenter har visat sig आपका चेहरा som stärkte min tro. और वही असर अब तक मेरे लिए हजूर के दावी की सदाकत का सबसे बड़ा सबूत है। इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि मैं Det enda jag behövde var att se hans ansikte. दिसंबर 1904 के दिन से ही अहमदी हूँ, जब मैंने पहली दफ़ा देखा। Jag är Ahmadi sedan 3 september 1904 då jag första gången såg hans ansikte. कि जिस वक्त En annan händelse, अपने बाप को कहा कि क्या तुम्हें इल्म है att när jag gjorde bät ऊपर कादियान क्यों så sa jag till min far, känner du till इल्म नहीं। varför folk går till Qadian? Han svarade, jag känner till detta. Jag sa det, medan jag påstår att han är Messias. मैंने उस शख्स को बचपन से ही देखा है, वो गलत नहीं कहते। Min far sa, detta måste stämma för jag har sett honom sedan barndomen, han har aldrig ljugit. अब देखो Den utlovade Messias säger, se, इस तरह पर पूरा कर दिया है Gud har fulländat sitt bevis över er. तुम्हें ये मौका दिया है, Att tusentals vittnen finns för min sanning. शख्स जो तुम्हें इस सिलसिले की तरफ Och ni har fått möjlighet att reflektera. Att den person som kallar er till Jamaat, till rörelsen, vilken nivå av sanningen har han, vilka argument ger han? का मेरी पहली Han har aldrig ljugit det minsta. ता तुम Och ni kan inte bevisa att jag någonsin har ljugit det minsta tidigare. Så att ni kan tänka att den som ljög förut också kan ljuga nu. कौन तुम में से है जो मेरी सवाने जिंदगी में नुक्ता कोई नुक्ता Vem av er kan bevisa att jag har talat, फजल है, ljugit för er någon gång? Så det här är Guds nåd. Att han har hållit mig upprättad på taqwa och gett dem att tänka lite mer att tänka på. कि याद रखो Den utlovade Messias uppmanar oss med följande ord att komma ihåg और पर अपना असर पैदा कर लेती है, när तो वो एक नूर हो जाता sanningen gör sitt fulla intryck है तारीकी में। så är det ett ljus som lyser upp varje mörker. जो हर एक तारीकी में उसके इख्तियार उसको नूर को इख्तियार करने वाले के लिए रहनुमा होता है और हर मुश्किल में बचाता है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम इस हकीकत को समझते हुए सच्चाई पर कायम रहने वाले हों और हमेशा आला सच्चाई के मयार पर अमल करने वाले हों। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.